Hejsan! Det går ju så bra det här så vi tar väl och fortsätter med en bit till. Vi har gjort marken, vi har gjort landskapet. Dags att vända blicken mot skyn och skapa en himmel. För att fixa till det där, det går ganska så fort, så gör jag det hela i krita med min lilla penna i vanlig ordning. Vi hoppar in i krita och i krita så gör jag mig en ny bild Säger att min nya bild ska vara 700 x 700 En upplösning på 300 punkter per tum En vanlig RGB-bild med 8 bitar per kanal. Så vi tar och skapar den där bilden. Så nu har vi hela våran bild här. Det jag vill göra först är en bakgrund så vi kan väl skapa oss ett lager som vi kallar för Exempelvis BG för bakgrund. Det ska vara blå himmel. Den här blåa himlen ska vara precis samma färg, i alla fall den ena, som den mörkaste färgen här. Så jag går tillbaka till den här landskapsbiten jag precis gjorde. Tar min färgväljare och väljer en pixel längst upp här. Om jag har... Gjort det här rätt och riktigt så kan jag då längst upp välja en färg. Skulle det vara så att du när du gjorde din gradient började utanför här så får du verkligen gå in och välja den färgen som är längst upp. Allt eftersom vi inte vill ha några artefakter här. Eh, sedan så hoppar vi tillbaka till våran bild. Nu har vi den ena färgen. Vi behöver den andra färgen också. Och den färgen kan vara en ljusare. Om det här matchar mot den ljusare blåa färgen som vi har i den andra bilden eller inte, det spelar inte så stor roll. Vi tar en ljusare blå färg bara. Så nu behöver vi vårat gradientfyllningsverktyg och vi vill fylla uppifrån och ner och eh, ner till så vill vi ha den mörkare färgen och den mörkare färgen ska matcha mot den mörkare färgen som vi har i våran andra tile. Håll inne skiftknappen för att rita spikrakt neråt och släpper där. Så nu har vi fått oss Tvärtom, mörkt, jag får dra nerifrån och upp därför att jag vill ju ha min gradient, den ska vara mörk ner till så att den mörka delen matchar mot landskapsdelen som vi har sedan tidigare. Och sen så får det bli helt enkelt ljusare och ljusare. Så där nu har vi våran bakgrund. Jag gör med ett nytt lager och kallar det nya laget för moln. För alla Himlar värda namnet har ju moln på sig. så Nu ska vi rita moln. Det finns hjälpmedel i krita vi kan göra det där med. Det finns en stämpel som vi kan välja. Där har vi den. Stämpeln heter Snowpile. Om vi väljer Snowpile-stämpeln så kommer vi att få en ganska mycket lättare sätt att rita det här på. Eh, storleken på penseln, drar till med ungefär 100, nånting sånt. Där. Nu vill jag rita vita moln, så jag tar och väljer den vita färgen och eh, kika vad som händer. Vi drar lite moln här. Jag ser till att de ska vara någorlunda platta ner till. för så brukar moln se ut. Jag kan rita ett lite större moln här. När jag gör de här molnen så brukar jag inte ha på det här eh, eh, speglingsverktyget. Något sånt där. Och så kan jag väl rita ett eh, lite mindre blutt-i-blutt -blutt här. Ännu mindre blutt-i-blutt -blutt moln. Ctrl Z är en bra knapp för att den ligger så nära. Det är genomtänkt. så. Något sånt där, och sen kan vi fortsätta hålla på med lite andra penslar och lite andra storlekar och sånt där. Men Här får bli mina moln, de ser lite lagom fluffiga ut. Vi kan väl göra något litet moln, lite här och där. Så, nu har vi lite moln, jättebra! Jag tycker vi ska förfina de här molnen lite grann. Moln brukar ju vara lite vitare ner till, va? eller lite mörkare ner till, så... Färger en liten mörkare ton, i en lite mindre pensel, och sen så tar vi och fyller på här nere med lite större pensel. Fyller på ner till med lite mörkt här. Ju mer tid man lägger på det här, desto bättre blir det. Jag tar lite större penslar så det går lite fortare. Vi fyller på i alla fall ned till här med lite mörkt. Det behöver inte vara superprecision. Sådär, något sånt. Sen så tycker jag vi tar och smudgar till det här lite grann. I krita finns det en pensel som ser ut sådär. Den penseln heter Blender Blur. Och blender Brow-penseln tycker jag är trevlig att smudga till med. Zoomar in lite grann i bilden här. Och kan ta och välja en lite mindre pensel där någonstans. Nu vill jag smudga till det här lite grann. Vi ser att under tiden som jag smudsar till det så kommer den att... Ja, det blir jättefint det där. Så här, smudga till undersidan av molnen så att molnen blir mörkare under till. Här hade vi lite på den där också. Vill jag så kan jag fortsätta och ta en ännu mörkare färg och eh, rita någonting ner till på den där. Vi kan ta och återigen ta våran sån här lite ännu mindre pensel och eh, rita väldigt mörkt alldeles ner till här. Lite större size på penseln så vi inte sitter här hela dagen. Ctrl Z ligger nära till hans och det är bra. Vi tar och ritar lite mörkt ner till på det stora molnet här. Och så tar vi och smudgar till den där ytan lite grann. Där var våran smudge-pensel. Så vi smudgar till den här ytan lite grann. Vi kan ändra opaciteten så vi inte behöver vara så himlens försiktiga när vi smudgar till det. Något sånt där. Där har vi ett moln och eftersom vi har färgen här nere precis som färgen på det andra så kommer det här att aligna ihop Jätte, bra. Ibland är det trevligt att zooma ut i bilden också så att vi verkligen kan se vad vi håller på med. Så kan man sitta här och Finlira lite grann så att man får månarna ungefär som man ville ha dem. Men eh, nu tycker jag vi är färdiga med den där, så upp och eh, exportera ut den där till en eh, ny himmelsbild. Och den här himmelsbilden blir då en textur som vi kan skicka in i Unity och använda till frukost om vi så vill det. Så nu har vi gjort eh, markbit, vi har gjort en landskapsbit och vi har gjort en himmelsbit. Precis vad jag hade tänkt att göra. Hej på Svejs!